Klubb-TV presenteras i samarbete med One Partner Group, rekrytering och bemanning, Riks-FM, John Scotts och SKAB. Ja, Vedja, seger mot Jönköping Södra. Hur känns det så här efter matchen? Och jag känner ganska trött. Jag vill kongratulera Jönköping på bra fair play match. Jag tror vi gjorde bra grymt första halvlek. Sen i andra vi tappade lite kraft. Men det mest viktiga är att vi tar 3 poäng och vi är nu jättebra. Får göra ditt första mål för klubben då. Det var ju ganska fint mål att få göra. Kan du berätta lite om det? Tack så mycket. Jag är ganska glad. Men jag ska säga igen, det mest viktiga är att vi tar 3 poäng. Jag måste säga att min kompis kritiserar mig varje gång eftersom min corner var inte så bra. Lite senare så jag hade många träning och jag tränade jättemycket på den. Det var inte accident, jag ska säga. Hur kände du den just när du såg att den gick i mål? Vad ska jag säga? Jag var glad bara. Jätteglad. Du gör den mål kanske en gång i karriär, så det är ganska fin känsla. Jag säger grattis i segern och tackar för intervjun. Tack så jättemycket.